Guess who's back? Back again. Nu ska vi göra en risala malta. Jag har faktiskt aldrig gjort detta innan, så det ska bli spännande. Jag gör till två personer. Eller två portioner kan man säga. Och då har vi 250 gram lättgesälla, 3 matskedar sötströ, lite vaniljpulver, 4 matskedar protein vaniljpulver och så 1,5 deciliter ris. Och vi ska bara mixa allting i denna skålen för att sen låta det stå i kylen i 45 minuter. Sen kan man ju servera detta exakt hur man vill. Om man vill ha den varm eller kall väljer man själv. Men jag tycker lite varm med lite mjölk och kanel och clementin. Så vi tar i allting i denna söta lilla vita skål. Till en blandning. Så ska jag sätta folie på och så ska den in i kylen 45 minuter. Och under tiden den står i kylen så fortsätter vi med lussebullarna. Så varför tappar jag alltid den jäveln? Nu har degen jäst. Nu undrar ni vilken deg det är som har jäst. Det ska jag förklara för er nu. Hej och välkomna till Jag berättar receptet. Tyvärr blev det ingen inspelning till saffransdegen, så ni kommer att se den här, har ni receptet. Och där ser ni ingredienserna och hur man ska göra. Men jag tänkte bara berätta snabbt hur man ska göra så ni inte bara behöver sitta och läsa. Så man smälter smöret i kastrullen och tillsätter mjölken och det ska bli ungefär 37 grader ish. Och sen smular ni jästen i en skål. Och så tillsätter ni då mjölken och smöret i den bunken. Och sen så tillsätter man fiberhusk. Och då ska man låta det svala i cirka 10 minuter. Och när det har svalnat så tillsätter man ägg, kesella, saffran, socker och salt. Och efter det så ska man arbeta ihop degen. Och man ska inte tillsätta allt... Och man ska inte tillsätta allt mjöl, så att säga. Glutenfria mixen med en gång. Man ska spara en deciliter till när du sen knådar ut bullarna. Så när du har arbetat ihop degen så ska du låta den svalna i cirka 30 minuter. Eller ska den vara täckt med en sån. Och då ska den vara täckt med en bakhandduk. Man lägger någonting över liksom så att de får vila i lugn och ro. Och så efter cirka 30 minuter så kan man äntligen börja göra degen. Och då ska man dela upp den i ungefär lika stora bitar. Och så gör man som man gör med vilka lussebullar som helst. Och vänta. Ja, och efter man har snurrat ihop dem då och gjort sina lussebullar så ska de låtas jäsa i cirka 30 minuter till. Och sen ska de gräddas i ugnen i cirka 5-7 minuter på 250 grader. Och nu ska ni då få se hur de går tillväga. Egentligen så var det bara hur man gjorde degen som var borta. För ni kommer få se när de gör lussebullarna. Men ja, nu har jag berättat så nu får ni se hur man gör. Lycka till med era lussebullar. Ska ni spela in det så glöm inte att sätta en video kommer. Stay nitty. Och god jul. Nu ska vi göra lussebullar. Och min kära lilla syster ville faktiskt vara med och göra det. Kan du komma? Nu ska vi göra lussebullar. Ska vi köra igång? Ska vi sitta nu? Nej. Let's go. Nu kör vi igång och gör lussebullar.
en mustasch, jag lovar. Klar. Kolla på min fina mustasch. Det ser som en croissant. Så, då ska lussebullarna jäsa i 30 minuter. Mm. Och sen, vad gör man sen? Man äter dem. Nej. De ska jäsa i 30 minuter och sen sätter man russin och penslat ägg och sen in i ugnen på 250 grader 5 till 7 minuter. Alltså 5 eller 7 minuter eller mitt emellan. Det ser ut som en groda. En krabba. Så vi får följa med den här nu. Och att den sätts i mitten behövs få med. Saltan klar, så nu ska vi provsmaka den. Jag har faktiskt aldrig smakat det, så det är spännande. Och vi har clementin och kanel till. Jag har aldrig ätit, eller jag gillar inte det kallt. Jag gillar det kallt. Så vi smakar. Och vad söt. Det smakar som yoghurt, sus. Ska det smaka gröt eller ska det smaka yoghurt? Yoghurt. Aha. Nej, gröt. Ja. Den var jättesöt. Jag tror den skulle vara grötigare. Jag hittade den här på en fitnesssida som jag glömt bort vad den heter. Det smakar vaniljyoghurt. Mm. Jättesöt vaniljyoghurt. Hur gjorde du det för sjö? Jag vet inte, jag gjorde som det stod. Den hade nog varit godare varm. Mm. Varm med mjölk och kanel. Ingen sådan inte. Jag hade ingen mjölk. Är den? Har du ingen mjölk eller grädde i den eller något sånt? Nej, det är bara kesella. Mm. Följ inte det här receptet. Värm den. Andy gillar den, så det är i alla fall bra. Alla tycker ju olika. Fyra fingrar upp. Hon har precis ätit tre risbollar, så att vi snackar någon som är, inte gillar nyttigt. Typ. Om en liten stund ska vi testa lussebullar. Now we're back. With the little bulla. Det är ju det jag bara bulla. Let's, ska vi smaka? Det här är en fläta, jag delar den. Nej! Vi får lämna en till Andy såklart. Oops. De var goda. Mm. För att vara nyttiga. Ägg. De smakar lite ägg. De var jättegoda. Nej, jag kommer rök. Om jag åt russinet. Nej, vad gott. Men... Jag vill ha lustighet. Nej, inget sånt. Spott ut till papperskorgen. Vänta, vi ska säga hej. I alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade. Och jag hoppas att ni uppskattar recepten. Lussebullarna blev jättegoda. Den andra blev också helt okej. Och Annie tycker att risala malta blev okej. Men jag tyckte den var lite för söt. Och jag hade velat testa den varm. Varför avbryter du hela tiden? Mannen. Men glad andra advent. Jag blir det. Från oss alla. Till er alla. Och ni andra. En god jävla jul. En god jul. Jävla jul. Ah! God jul. Ha det bra. Glöm inte superera och prenumerera. Åh, det har du kastat min panna. Glöm inte subblablabla. Prenumerera. Ja, prenumerera. Tänk att jag subscriber.